Video epics. Ja, hallå. Ja, hallå. Hej, vet du? Niklas. Hej, Niklas. Vad har du besvart mig? Töl. Jag säger bara så här. Jag måste bara tala om en sak nu. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och så är direkt sändning, då kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och om du... jag säger så här, vad har du för svar till mig? Tölp. Tölp? Tölp. Vi provar. Nej, det var inte tölp. Jag tar och pudrar mig lite. Och vet du vad? Nu pratar inte jag med någon. Eller hur? Nu står jag bara och väntar. 2 sekunder bara. Nu. Ja, men då säger jag bara kast.